God jul! Och lycklig helg, som man säger på engelska, eller inte. Jag har julmassa här, jag är här, det är vi ska gå på. Och ja, jag hoppas att ni får en riktigt god jul. Alla mina tittare, och jag har 21 tittare nu. Hej alla 21! Jag hoppas ni har en lika trevlig jul som jag har. Det kommer upp spel, fast jag kommer att ta lite jul ledigt nu, så det kommer efter jul. Jo. Veckan innan nyår kommer det. God jul!